Ja, jobba på. Mästerverk. Det här är det bästa du gjort, Mange. Ja, tycker du? Här är ju allt som vi har pratat om. Kom igen, Mange, det är det här som är bomben. Lyssna på den här stan med all skitmusik. Det är dags att slå tillbaka, Mange. Vi ska ge den här stan en konsert den aldrig glömmer. Vi behöver 4 till. Det måste vara de bästa. Johannes Björk. Han är given. En sann konstnär. Vi kommer behöva Marcus Haraldsson. Lever han? Vi tog en öl häromdagen. 10 000 volt. Fy fan du. Jag har myran. Då är vi 5. Vi behöver en till. Anders. Honom får vi aldrig loss. Han har fått fast jobb. Va? Filharmonin. Va? Man måste leva på något. Ibland får man hora. Fy fan för Hayden. Tack. Hörde du där borta på timpanin? Du var för tidig.
Exakt på slaget. Ja. Du ska vara på slaget. På slaget. Igen, takt 9. Ja, tack. Vet du vad klockan är? Jag tänker du kanske har finsk tid. Du slår en hel timme för tidigt. Hur svårt kan det vara? Igen då, takt 9.